Vi är igång här med Johan Tandira. Ta oss igenom de två första matcherna här i Eskilstuna. Först mot Mikael Minasian från Danderyd, 7-6, 6-2. Och sen mot Axel Bergdahl. 2-2-set också. Så nu är det bara att ladda för semen imorgon. Det känns som att du kommer hit och tar plockar cashen, eller vad säger du om nivån? Nej, det blir tufft. Det blir tufft. Det var två tuffa matcher idag. Idag andra set mot Bergdahl var, ja, det var jämnt. Och första set i morse var också jämnt. Första matchen spelade inte lika bra i morse. Det var bättre nu på eftermiddagen. Så förhoppningsvis så är man inne i det. Sjuk matchboll mot Axel. Berätta. Forehand, Del Potro, rak. Det är bread and butter shot. Riktigt bra. Snackat så mycket om kebab här i Eskilstuna, vad säger du själv? Har inte blivit någon kebab, blev en burgare. Bastard burgers till lunch. Brunch. Betyg? Ja, 6 av 10. Lite mer än okej. Kanske en 7 av 10 faktiskt, när man trollade lite mer än själv. Du, bakom dig så ser vi ingen mindre än Elmer Muller. Är riktigt bra form. Elmer Muller. På Vintertouren. Mm, han har tränat med honom i veckan. Mm, krossad varje gång. Du? Han spelar bra. Sjuk backhand. Varför tävlar han inte mer? Bra fråga. Jag kollade igenom lite igår. Jag ser att han har spelat 0 tävlingar i år. Så det är lite oklart faktiskt. Men jag vet inte, han kanske jobbar på lite saker. Jag har sett han vara i gymmet mycket, så mycket fys. Så, han kommer nog igång snart. Jag hoppas vi verkligen. TP. Ja, det ser avslappnat ut här nu. TP-viken. Många talanger här i hallen, eller vad säger du? Har du kikat lite på andra spelare? Inte allt för mycket, men jag tycker väl att alla kan ju spela. Sen ser man kanske att vissa spelar lite fel. Alltså, det är kanske inte riktigt det här. Man ser att de kanske spelar lite för mycket i Sverige. Alltså, de är lite låsta i deras blick i spelet. Det kan man prata hur länge som helst om. Men alltså, nivån är ju där och alla har ju fina, alltså, bra slag, fin teknik. Så, vissa spelar lite för svårt, eller? Ja, alltså, det är lite mycket, alltså det är ju så här, det är ju inomhustennis, så då ska man ju spela inomhustennis, men jag tycker det ska vara kanske, alltså, spela mer inomhustennis då, gå för det ännu mer. Och sen, jag tycker de spelar, alltså, vi svenskar spelar lite för lika både inomhus och utomhus. Så för inomhus skjuter man lite för slagen, och även utomhus skjuter man på slagen istället, kanske när de ska hålla i lite mer, eller, men kanske spela lite mer, hitta sitt spel, vad man, det är lite för mycket. Alltså, när man kollar, jag ser inte riktigt hur de som spelar här vill spela. Alltså, nu pratar jag rent generellt. Det gör man utomlands. Alltså, ja, det skulle jag säga. Alltså, lite mer, ja, men det här slaget ska jag gå för, det här slaget. Det är en lite tydligare röd tråd. Nu kan det komma lite vad som helst. Du, ser du här? Du håller i micken, jag håller i kameran. Ja, jag tänkte fråga om du var kameraman eller intervjuare, reporter. Verkar som att du är båda. Låg budget. Jag har sett Zlatan intervju. Ja. Kan du imitera honom? Are you a cameraman or are you a reporter? Yeah, so low budget, huh? Sjuk. Are you a journalist or a camera guy? I am a journalist. So why are you holding the camera? You should have a camera guy, because no? My boss wants you to so he's low budget. Flikar in att jag såg Zlatan-filmen på bio. Ja, ja, men jag, alltså, eftersom man är Zlatan-fan så ja, jag tyckte om den. Den är bra. Jag tänkte fråga. Ja, bättre än Batman som man såg kvällen efter. Oj. Värsta jag sett. Sant. Robert Pattinson bara förstör min, alltså,
Christian Bale var ju den bästa Batman genom tiderna. Den borde aldrig få göras om. Så kommer Robert Pattinson med någon Twilight. Nej, det var katastrof. Kan du imitera Joker? Nej, det ger mig inte på nu. Eller han... han med masken, vad fan heter han? Vet inte. Bane. Exakt. Så här, den är jag behöver lite material till. You think darkness is your ally. You murder doctor is dark. I was born in it. Nej, man behöver ett glas, då kan man göra en sjuk. Men nej, inte så här. Det är bra. Du, vad väntar här framöver? Det är USA, vet jag, i veckan. Nästa vecka. Ja, onsdag direktflyg till Miami. 3 challengers, förhoppningsvis går in i alla. Backup med futures ifall jag inte går in. Så hoppas det blir bra, något av det. Ja, magiskt. Lycka till här, Jonathan. Hoppas att du tack. Kommer tillbaka hit imorgon, söndag blir det. Och plockar hem cashen. Så har du lite att leka med i USA. Exakt. Bra, vi ses så. Hej. Ciao.